De här fyra singlarna kanske letar efter dig, så titta nu. Här är jag. Ni är 21 år och pluggar till barnmorska. Hon bor i skärmiga Jo med sonen Charlie. Vad tycker du mamma ska ha för någon kille då? Kan jag gilla att spela fotboll med dig med kanske? Hela förra sommaren så såg jag nog nästan alla VM-matcher helt själv. Någon som är fotbollsintresserad har varit plus. Typ om man går till kärlek och sånt så är inte jag så himla komplicerad. Jag gillar typ det enkla, som att sätta på rumpvärmen i bilen. Sånt tycker jag är skickligt. Då blir jag så här, åh vad söt du är. Jag älskar honom, mamma. Charlie, liksom, han ger mig så mycket. Vi växer tillsammans. Ja. Så som jag letar efter lugnet så tror jag faktiskt att jag också skulle kunna ge det till någon. Och sen väldigt mycket kärlek. Jag har så mycket kärlek för jag. Vill du träffa mig eller någon annan av våra fyra singlar? Gå in på tv3.se. Det är kanske dig hon söker.